Okej, JP's nya brädlinje. Det här har vi F-Winger. Här bak har vi S-Winger. S-Winger görs i 44 liter och 33 liter. Så mycket surf i den och freestyle. Prone också såklart. F-Winger görs i 55, 66 och 77 liter. Ersätter de mindre X-Winger från 2023. Detta är 2024 års modell då. Vi har haft dem en månad. Jag har kört jättemycket på den här modellen. Jag har kört mycket 66 liter, även 55 och 77. Fantastiskt bra bräda. Och den ska jag prata om nu. Vi har, om vi tar storlekarna först. 55 liter i 22 bred. Det är vad den är. Den är 4-6 lång då. Och sen har vi ju 66an i 23 bred. Och 77an är 24 bred. Det är en PVC-konstruktion, alltså sandwich, PVC-sandwich, så otroligt stryktåligt. Detta är liksom en högprestanda bräda som ska tåla rejäla hopp eller om man kör lite hårdare. Och det är ju det man, vingen går ju till att folk kör lite hårdare och hoppar och leker mycket. Och likadant är det en fantastisk bräda att köra i vågor med. Med eller utan stroppar, följer med tre stroppar, man kan ha dubbelt V-strap här framme, man kan ha en singelstrap. Här bak finns det tre möjligheter. Center eller offset. Om man vill ha strappen lite på sidan, man står här, står man lite offset. Det kan vara bra att ha lite kontroll när man rider vågor bland annat. Sedan har vi ju, nosen är mer indragen. Brädan är lite längre än förra året. Där låg en 75 liters bräda. På, ska vi se, den var 4-5. Medan den här 55 litern är 4-6. Och indragen nos. Lite adderad volym här framme. Just på touchdown och just när man pumpar den att den inte sjunker igenom. När man ska upp i foil-läge. Det är också det här, när det är indragen nos så blir det lite mindre swing weight. Så det känns mer balanserat på brädan. De är också smalare. Och det gör just att en smalare bräda catchar inte lika lätt när man rider vågor. Får mycket mer kontroll. En lite bredare bräda är lätt att den lägger så man får häva svängen hela tiden. När man ska tillbaka. Här blir en smalare, mycket mer kontroll. Mycket mer surfkänsla. Det är ett konkavt däck som gör att man står skönt. Och railen på brädan är ganska soft här framme. Men det är ändå en skarp kant här. Det gör att när man touchar down eller touchar ner och vattnet kommer runt kanten så släpper det här. Och det gör att den inte suger fast. Hade den varit helt runt så hade vattnet fortsatt runt här om man suger fast och ramlar. Här blir en touchdown och så vattnet försvinner upp och man kommer upp igen. Det är lite V. Dubbelkonkav här framme. Det är just för att när man går ner att det inte blir en platt yta som suger fast vattnet utan det releasar. Rockerkurvan är lite mer rockerkurva här framme. Och det är just för att man ska få lite mer framfotstryck. När man surfar vågen mer likt en surfbräda. Och även när du liksom laddar för ett hopp. Att du kan trycka med framfoten och sen releasa och hoppa. Bak på railen är ju annars skarpa kanter. Såklart för just release av vattnet när man ska upp i foil-läge. Och just JP's boxar för foilen är ju väldigt, väldigt långa. Så man kan variera den här otroligt mycket vad man kan ha foilen och det är väldigt bra. Framförallt om man har olika märken på foilarna. Vissa behöver ha foilen långt fram, vissa lite längre bak. Så det är absolut inga problem alls om man kör de här nya JP-brädorna. Jag följer med tre stroppar som jag sa. Det är en PVC-sandwichbräda. Den här är ju för de som har foilat lite mer. Men den har verkligen alla nya moderna features på shape som man ser nu. Lite smalare, lite längre. Mer lite surfkänsla, mer kontroll. Ja, som sagt, vi har haft den över en månad och kört på dem och är väldigt, väldigt nöjda. Så F-Winger från JP. Fantastisk produkt. Nu ska jag ta en titt på.